Välkomna till gudstjänst i Olai kyrka, och idag är det 13:e söndagen efter trefaldighet med temat Medmänniskan. Och jag läser evangelietexten, och vi läser idag från tredje årgången, Matteus kapitel 7. Jesus sa: allt vad ni vill att människorna ska göra för er, det ska ni också göra för dem. Det är vad lagen och profeterna säger. Och som sagt, för att påminna oss om vad temat är, det är medmänniskan. Allt vad ni vill att människorna ska göra för er ska ni också göra för dem. Och det är ju bara evangelietexten vi lyssnar till. Men det finns ju två texter till, epistel och gammaltestamentligt. Och där sker det en mix, där kommer lite andra teman in. Bland annat står det: löna inte ont med ont. Gör det som är gott gentemot alla människor. Och i gamla testamentets text, där räddas en nödställd ur en brunn. Detta är mixen av dagens texter gällande medmänniskan. Och vem är medmänniskan? Inte är det den jag väljer. Inte är det den jag har sympatiska känslor gentemot. Och inte är det heller nödvändigtvis min vän. Medmänniskan är den som råkar komma i min väg. Och det är de människorna som jag är kallad att handla väl gentemot. Och att vara medmänsklig enligt texterna är som sagt att göra det som är gott gentemot alla människor och att inte löna ont med ont. Och de här utsagorna är ju väldigt likt när Jesus säger: vänd andra kinden till. Alla dessa texter handlar om medmänsklighet och om omsorg, om andra. Men faktum är att det handlar också om omsorg om mig själv. För jag som enskild individ ingår också i den här skaran som episteln talar om som alla människor. Trots att tolkningen så lätt kan bli att man ska stå ut med kränkningar eller ett dåligt bemötande. Men det är inte det det handlar om. Medmänskligheten handlar i de här sammanhangen om att inte gå in i onödiga konflikter. Och att det är ett faktum att in the end of the day så är det jag som ska leva med mig själv. Det är jag som ska stå för de situationer och de val som jag har skapat. Och det är jag som ska förbli den människa jag har blivit genom dessa val. Och vad de sen har gjort mig till. Det handlar lite om att vara medmänsklig och svälja sin stolthet. För att istället välja de rätta striderna och förbli den människa jag vill vara. Både mot mig själv men också gentemot andra. Alltså mina medmänniskor. Att jag och de jag möter får förbli och utvecklas mer till de människor vi är skapade till att vara. Och att anledningen till att dra upp en medmänniska ur brunnen som det står om i Gamla testamentet. Den står där för att det är en medmänniska som har råkat hamna i min väg. Och som förtjänar min medmänsklighet, inte utifrån min relation eller känslor kopplade till personen. Det är ju inte det som rör mitt handlande. Utan det faktumet att den här människan är en Guds avbild och ingår i samlingen alla människor. Precis som jag själv. Och att de här goda handlingarna mer ska göra mig till den avbild jag är skapad att vara.
väcka till liv den avbild som också är nedlagd i mina medmänniskor. För att vi tillsammans ska få göra det som vi ber om varje gudstjänst. Att Guds rike ska bli mer synligt på jorden. Låt din vilja ske så som i himmelen, så och på jorden. Gentemot ett handlande mot mig själv och andra medmänniskor som bevarar oss. Som de skapelser vi är skapade till. Genom det så kan vi nå längre fram till det vi ber om. Låt din vilja ske, så som i himmelen, så på jorden. Låt oss be. Gud, vi ber för den värld som du har skapat. Natur, djur, människor. Vi ber för din kyrka. Alla hennes församlingar. Vi ber för den plats vi lever på. För de som vi älskar. Och för de som vi har så svårt för. Gud, i allt är vi beroende av varandra och dig. Därför ber vi, hjälp oss att leva för och med varandra. Att glädjas med dem som är glada. Att gråta med dem som gråter. Och att älska utan förbehåll, så som du älskar oss. I Jesu namn. Amen. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.